Jag heter Jenny Vånes och arbetar som verksamhetschef här på Silverlife. Silverlife är ett konceptboende för det seniora livet. Den här servisen är jättefin. Den är vald utifrån att vi har havet här med den blåa fina kanten. Och den är också väldigt funktionell för våra boende som har olika sjukdomar som gör att man kanske ser dåligt eller man har andra problem och inte ser maten. Men man ser maten tydligt med avgränsad linje på tallriken. Det är väldigt bra kvalitet, det är väldigt hållbart och vi som diskar väldigt mycket och ställer in och ut i diskmaskinen, så inga flisor, vilket medverkar till att vi inte får några bakterier och vi håller oss.